Hejsan gott folk. Nu när man var uppe i och körde vägarna upp genom Örebro så höll de fortfarande på att bygga om vägarna. Och det är som han sa en av dem där ute på YouTube förut. Vad fan får vi för pengarna? Grejen är det att det var så mycket kringelkrokar. Och det har varit nu likadant på vägarna upp till, från Göteborg till Örebro. I 3 års tid och ändå har det inte hänt någonting. Så man undrar ju oroligt vad våra skattepengar tar vägen. Man, folk betalar miljontals miljarder i vägskatt och vägtullar och allt vad det innebär. Och ändå så klarar vi inte av att bygga en kort motorväg från Göteborg till Örebro hela vägen. Det har stått still allting. Det gick väl hyfsat bra när man åkte upp. Men sen när man skulle åka hem igen så ja, det var det värsta jag någonsin har skådat. Vi fick stanna bilen, gå in och knacka på hos en bonde där och fråga efter vägen till och med. Ja, det kanske låter underligt, men jag fick till svaret av den här bonden att du är inte den första att komma hit och fråga efter vägen. Till och med långtradarchaufförer som har väldigt stor erfarenhet har kommit in och frågat efter vägen. Då förstår ni hur illa ställt det är. Väldigt dålig upplysta skyltar och allt vad det innebär. Ja, jag skäms att säga det, men man körde fel på många ställen och fick vända om igen och fråga på ännu ett ställe. Där kom det ut folk ifrån, jag vet inte vad det var för någonting, men det var väl, jag uppfattade som att det var ett hem för avvärjning av narkomaner och alkoholister, men till och med de förstod mitt problem och talade om med skrattet i halsen att ja, inte något ont menat, utan det var en dam där som pekade och kör den här vägen i 7 kilometer till så kommer ni snart ut på E20. Och det var helt rätt. Jag säger det att det är inte, jag har ingenting emot dessa människor, de är lika mycket värda som alla andra. De ska ha all hjälp i världen och stort tack till dem som gjorde så att man äntligen hittade ut till E20 och kunde fortsätta ner till Göteborg och komma hem i en hyfsad tid. Men jag är så jävla förbannad över att så mycket skatt och höga skatter som vi betalar och så dåliga vägar. Så vad fan tar pengarna vägen? Det är en bra fråga. Man har ju sina aningar att den här invasionen ska betalas. Det kostar ju, det är ju inte gratis precis. Det kostar ju massvis med pengar. 130 miljarder om året bestämt. Vad de sa, Åkesson sa. Och det är nog i underkant, vill jag påstå. Lappa och laga. Vägar som står beredda på att bli färdiga men inte blir det. Och inte blivit det på 3 år. Det är hutlöst. Väldigt dåligt. Vi betalar så mycket och får ingenting för det. Men jag säger rakt av att det beror på den här oerhört hemskt invasionen som vi inte vill ha överhuvudtaget. Så ni socialdemokrater som
vad jag har hört, jag har inte sett det själv, som satt och grät över att SD hade gjort så stora framgångar. Alltså det är ju ni själva som har förstört hela Sveriges land. Och ändå så kan ni sitta och gråta över att Sverigedemokraterna blev näst största parti. Jag kan tala om för er i förväg så ni är förberedda på detta. Att vid nästa val så kommer troligtvis dominoeffekten för SD. Och då kommer de få mycket, många höga siffror när det gäller valet. De kanske till och med kommer upp i 45, kanske till och med 50%. Det är vad jag hoppas. Det kanske är att ta i siffror. Men jag hoppas verkligen att det blir så. Jag önskar att de blir det största partiet framöver. För att det här går ju inte. Och när de ska hålla ute ett parti som SD som har fått 21%. Vad är näst största parti? Hur tror han att han ska klara det, den här fjanten i Moderaterna? Han måste ju ha stöd från SD, annars blir det ju knappt någonting. De kommer ju ställa omkull dem i varenda tillfälle de får. Den här tölpen. Som tror att han ska kunna bli någon statsminister utan SD-stöd. Men han får väl se. Straffet blir att SD kommer att växa bara. Så det knakar till nästa val. Var så säker på det. Jag är helt. De har fått rätt. De har vunnit. De har gått framåt val efter val efter val. Det är precis vad de har gjort. Och inget annat. Tack för att ni tittar, prenumererade gratis och tryck på klockan så får ni nya anvisningar. Hej då!